Alltså min engelska är ungefär lika bra som Ariana Grandes musik. Tyst, jag gillar faktiskt henne. Ja, men det är det jag menar. Jag är ju jättebra på engelska. Mm, jag vet ju hur mycket du gillar det. Alltså inte för att du inte vet det, men jag stör mig så mycket på Saga. Jo tack, det gör jag med. Alltså jag typ börjar bli rädd för att träffa Saga i skolan. Man vet ju aldrig om hon säger något taskigt liksom. Ella verkar mest bli arg, men jag blir mest ledsen. Ja, nu kommer de. Alltså jag lovar, om hon inte säger något drygt, då får du min mobil. Visst var det Nadja du hette? Mm. Men vad gott det luktar. Vad menar du? Ja, du kanske har duschat. Du brukar inte göra det så ofta. Alltså hon borde verkligen ha en BH. Ja, visst har hon en BH? Fett fult. Alltså av alla grejer de kunde säga, det här var typ det värsta. Ser man att jag inte har BH? Det här kanske är något som alla har tänkt på. Men du behöver inte bry dig. Du vet att de är jättedryga. Mm, jag vet. Är det okej? Gud, jag måste verkligen skaffa en BH. Folk skrattar ju typ åt mig. Eller jag, Sag och Tindra gör det. Men alla kanske använder BH förutom jag.